Vi har visst haft besök. Titta, vad roligt. Ja. Och de har haft fest också. Jaha. Väck honom inte. Kan vi inte behålla honom? Mm. Kan vi säkert. Efter en bilsemester med Stena Line till Nordjylland kommer du också att se livet lite mer från den danska sidan. Boka din båtresa från 595 kronor på stenaline.se.